41-45 eller 52-16. Ett dricksglas rymmer cirka 2 deciliter. Omvandla volymen till centiliter. Så vi ska titta. Så vi vet att 1 deciliter är lika med 10 centiliter. Så har vi 2 deciliter. Omvandlar vi den till centiliter då. Så har vi 1 deciliter är 10 centiliter. Deciliter försvinner, eller blir 1 om man säger så. Så har vi 20 centiliter. Eller ni kan göra så här. 1 deciliter är lika med 10 centiliter. 2 deciliter. Naturligtvis blir det 20 centiliter. Det är okej också. B. Milliliter. Så har vi 1 deciliter är lika med 10 centiliter. A. Förlåt. 100 milliliter. Så 2 deciliter måste vara 200 milliliter. Vill ni göra på det här sättet är också jättebra också. Så har jag 1 deciliter är 100 milliliter. Så får jag 200 milliliter. C. Liter. Så 1 liter är lika med 10 deciliter. Så har jag 1 deciliter är 0,1 liter. Så om jag 2 deciliter, det måste vara 0,2 liter. Så kan ni göra på det sättet också. Eller har ni 2 deciliter, vet ni att 10 deciliter är 1 liter. Så får vi, den här blir 1, så har vi 2 dividerat med 10 liter nu, som är 0,2 liter. Det får ni bestämma. Vilken metod vill ni använda?